Dagen här jag är fort på min hoj i ett mönder av dofter och ljud. Joggare kutar och jobbare tutar, en sover brudgum och brud. Ute på moln finns ingen slim eller stoj, jag blev väckt av en vind på min hud. Malert och mes gör en fotosyntes och en äng i sin vajande skuld. Viken är grund och jag grunnar en stund och jag rodel inte ens i en knot. Vi kom underfund med att jorden är rund men att vi står i förbund. När ser vi att allt hör ihop, att allt hör ihop. Dagen är här, jag är fort på min hoj i ett myller av färger och rut. Du skjuter av åtrå och nu vill jag påstå att allt är en gåva från Gud. Natten är här och alla katter är grå, men i den svartaste timmen, min vän, finns så mycket att lära, då är gryningen nära. Då ska dagen snart randas igen. Tiden är sen när jag slår upp mina blå mot hela rymden, och vad ser jag i den? Jo, att allt indirekt i universum är släckt, vis doft av en stjärna, min vän. Viken är grund och jag grunnar en stund under Jupiters härliga ro. Vi kom underfund med att jorden är rund, men att vi står i förbund. När ser vi att allt hör ihop, att allt hör ihop. Jag somnar med de leriga stövlarna på i ett myller av vågor och ljud. Jag kanske tänker på måfå, men nog vågar jag påstå att allt är en gåva från Gud. Jag tycker vi kan ha frågor också, lite mer på miljöteknik också. Lite mer på fältteknik. Men jag tycker de här är rätt bra. Hur många ska vi ha? Ja, ja, det räcker med den spårskalan som är på den här. Det beror på hur lång bana vi har. Och sen så tänkte vi att vi skulle göra lättare för barn. Det ska inte ta speciellt. Ska vi ha en lång bana och en kort bana? Ja, det tänkte vi förra mötet, sa vi. Och den korta lite lättare då kanske. Ja, just det, för barn sådär. Vilket spår det är, häst, katt eller gris. Det är väl bättre att ha dem i samma spår. Det tror jag också. Den här veckan hade vi mycket på gång. I helgen skulle vi ha en PR-dag och försöka göra lite reklam för fältbiologerna. Vi tänkte ordna en tipsrunda för allmänheten. Ola och Erik skulle också ta hand om en skolklass och lära dem lite om grodor. Och dessutom skulle vi ha vår traditionella knytkalas. Det finns ju de som är lätta. Den här, vilken fågel han garanterat, den är ju... Ja, den är ju seriet på. Men denna till exempel, den är ju lätt. Vilken har du sett? Ja, den är fast denna är, denna är nog inte så lätt. Den är rätt rolig faktiskt. Den kan nog folk snubbla på. Peking Crossbar. Ja, den är rätt svår. Det var knepigt att göra frågor till tipsrundan. De fick inte vara för lätta och inte för svåra. Och helst skulle man lära sig något också. Jag kan få lite statistik på vad det är som publicera. Enligt allemansrätten är det inte tillåtet att 1. Plocka nötter från träden. Kryss, plocka svamp. 2. Köra båt på annans vatten. Tycker du det? Ja. Det är en bra jag tycker också att det är bra att ha lite för det här naturvett. Bella höll i det mesta den här veckan. Hon ställer jämt upp när det behövs. Hon är en sån person som det alltid händer något kring. Dessutom är hon den bästa kompis man kan ha.
Precis som de flesta av oss är Bella intresserad av musik. Hon tar pianolektioner och får spela jätteknepiga klassiska låtar som hon nästan aldrig hinner öva på eftersom fältbiologerna tar så mycket tid. Dagen före tipsrundan var frågorna äntligen klara. Tidigt på morgonen gick Anna, Bella och jag och Smocky runt och hängde upp dem. För att folk skulle hitta frågorna hängde vi blå snitslar lite överallt. Vill inte du ha lyft göra även och sätta upp nästa kit? Vill du det? Ja. Kan du köra med nästa? I målet skulle vi bjuda på kaffe och bullar som vi bakat till veckan. Vi tänkte också försöka sälja lite böcker som fältbiologerna gett ut. Samma kväll var det knytkalas. Det har blivit en tradition att vi varje vår ska ha ett kalas i trädgården utanför klubblokalen. Alla får ta med sig något att äta, sen delar vi på allt sammans. Vi kommer bara på fjärd.
Jag måste oss för en gångs skull. Nej, jag tänkte att hon skulle vara te. Nej. Ja, nu är jag tvingad med honom. Vi kan tänka på att jag bara stänger här och sitter. Gemenskapen med de andra i klubben betyder massor för mig. Och för de andra också, tror jag. Fältbiologerna tar ju en stor del av livet just nu. Vi är tillsammans flera dagar i veckan, på innemöten, läger och utflykter. Det känns fint att höra ihop, att vara med. Det är kul att smaka på det som de andra tagit med. För det mesta är det hemlagat och jättegott. Hemgjord saft brukar också finnas gott om. På knytkalasen brukar det alltid hända oväntade saker. Den här kvällen dök plötsligt Ola, Hans och Niklas upp. De hade bildat en trio och ville spela.
Den 21 mars var det vårdagen, vad betyder nästa morgon var det dags. Vid starten satt Hans, Jakob och Ulfi och berättade för folk hur tipsrundan var upplagd. Det såg ut att funka. Vad gissar du på mig? Ja, jag kan spendera lite grann. Jag kan spendera. Jag måste skriva kryss också. Jag gissar kryss. Här borta finns en korsväg som man ska gå rakt fram varje gång man kommer till. Alltså, ja, man får varje gång man kommer till. Man ska alltså, bara gå rakt igenom. Så det blir som är det snittslatt? Ja, det är blått hela vägen. Och så ska ni passa på en vänsterkurva efter när man har gått igenom korset första gången. Jaha. Det kommer. Det är jättemycket snitt där då. Så. Har du glasögon med det? Nej. Ja, det är så stort så vi kan se, va? Är det skrivet så stort? Ja, nästan. Nästa. Vi kan se exempel. Här, här är första. Hon kanske kan frågan. Det går att läsa. Hej, jag heter Ola Hansson. Jag kommer från Lundsfältbilagen. Och här är Evik. Vi kommer också. Vi tänkte visa er runt lite. Här om Kintanke. Vi tänkte först att vi skulle gå bort. Kolla lite på grodor här borta. Eller titta på grodor och försöka fånga några. Och bestämma dem. Vi har en bok här. Och sen så... Jag tänkte att vi skulle gå bort mot matplatsen som ligger borta vid ett fågeltorn där man kan gå upp. Och så har jag med mig en tubkikare som ni kan få använda också. Så kan man kan både hova där borta och så borta vid sjön, för det ligger vid sjön. Så kan man göra upp eld där också. Men om det är något ni undrar så kan ni bara fråga någon av oss. Vill ni låna en kikare så finns här. Ja just det, här finns alla också. Alla kan inte ha. Ska vi gå bort mot grodorna? Ja, vi kan röra igen. Samtidigt som tipsrundan pågick härjade Ola och Erik i närheten. Skolbarnen och deras föräldrar verkade vara jätteintresserade av naturen och Ola och Erik hade fullt jobb med att hjälpa alla till rätta. Kom här, ska ni gå? Ja, ja. Kan man gå ut? Nej, det är inte. Och har vi en kula? Jörgen! En vanlig groda så den kan växla i alla fällor. Vi har sett sådana som är helt prickiga också. Helt prickiga. Jag tror inte det blir något mål. Ska du titta på pulpor här, Jörgen? Ja, det har jag också. Han var redan lite för honom. Jag får en gul band på vingarna. Det är en hackspett. Ja, alla tre. Så. Och här finns det så. Jag har en kärl som här kan vara så mycket. Fjärilen. Vad heter fjärilen? Känner du igen den? Nej. Jo. Den brukar vi ha i trädgården, så mycket av så. Ja, det är nästan den mesta vi ser. Ja. Det är fågel. Nej, det är den som är den först. Det är nästan fjärig. Vad går man sen då? Ja, sen får vi nog gå in i huset. Så kanske vi får, ja. Vi kanske får kaffe efter välförtjänt arbete här. Tror du det?
Tipsrundan lockade faktiskt en hel del folk. Men det verkade som om frågorna var lagom svåra. De flesta i alla fall. Att några var knepiga förstod vi, eftersom det var så få som lyckades få alla rätt. Det var det. Ja. Var det på sexan som var nationalparkade? Nej. Femman. Tack för det. Joggar kutar och jobbar tutar. En sover brudgum och brud. Ute på moln finns ingen sten och det står. Jag blev väckt av en vind på min mod. Manert och mes gör en fotosyntes på en äng i sin vargande skuld. Viken är grund och jag grunnar en stund och jag rullar inte ens i en knot. Vi kom underfund med att jorden är rund men att vi står i förbund. När ser vi att allt hör ihop, att allt hör ihop. Dagen är här, jag är fort på min hoj i ett myller av färger. Av åtrå, och nu vill jag påstå att allt är en gång var från Gud. Tänk dig vad han knäckar. Vad ska vi ta på det här? Ja, det är en husmask. Är du säker på det? Husmasken är kul. Gå ut i. Ja. Grönskar det i dalens famn, nu doftar äng och lin. Kom med på vandringsfärd i vårens glada tid. Var dag är som en gillnäskål till bredden. Det blev en ganska lyckad PR-dag. Efteråt samlades vi utanför lokalen. Sommaren stod för dörren nu. Det betyder att vi skulle skingras för några veckor. Vi snackade om det stora sommarläget, riksläget i Stockholms skärgård. Många tänkte hänga med dit. Var börjar vi? Andakt. Det var en gång en hemul som arbetade på ett nöjesfält. Men det behöver inte alltid betyda att man har så hemskt roligt. Han knipsade hål i folks biljetter för att de inte skulle kunna ha roligt mer än en gång. Och bara en sån sak kan göra en sorgsen till sinnes om man håller på med det hela livet. Det blev saga som avslutning. Vi läser högt för varandra ibland. Den här kvällen läste jag en berättelse av Tove Jansson. Han hade förskräckligt stor släkt. En massa väldiga, bullrande, pratsamma hemuler som dunkade varandra i ryggen och rullade ut kolossala skratt. De ägde nöjesfältet tillsammans och förresten blåste de basun eller kastade slägga, berättade lustiga historier och skrämde folk i största allmänhet. Men de menade ingenting illa med det. Hemulen ägde ingenting för han var på sidolinjen, det vill bara säga släkting halvt om halvt. Eftersom han aldrig kunde säga från och göra väsen av sig fick han vara barnvakt och dra stora pusten för karusellen och förresten knipsa biljetter. Du är ensam och har ingenting att göra, så de andra hemulerna vänligt. Så vi kan gott pigga upp dig att hjälpa till ett tag och vara med folk. Vi är aldrig ensam, försökte hemulen förklara. Vi hinner inte. Det är så många som vill pigga upp mig. Ursäkta, men jag skulle så gärna. Det är bra, sa släkten och klappade honom på axeln. Han såg i hemulen och vaknade. La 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 la. La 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 la.
da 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 da